Demonstranter och polis drabbade samman utanför parlamentet i Argentinas huvudstad Buenos Aires under onsdagen. Detta efter att kongressen gett ett första godkännande för budgetnedskärningar. Polisen har använt pepparspray, tårgas, vattenkanoner och flera demonstranter och poliser uppges ha skadats. Bakgrunden är ett reformpaket som den högerpopulistiska presidenten Javier Milei lagt fram i syfte att återuppliva landets ekonomi. Men förslaget innebär ett ekonomiskt undantagstillstånd med sänkta pensioner och försvagad arbetsrätt. Åtgärderna har kritiserats bland annat av oppositionen och fackföreningar.